62-69, då pratar vi om den här grafen, röda grafen, och den här funktionen. Så, nu ska vi svara på de frågorna. A, lös ekvationen 1 minus x upphöjt till 2 är lika med 0. Det betyder y är lika med 0. Därför att y är lika med 1 minus x upphöjt till 2. Det vill säga, om jag tittar på y är lika med 0, då är jag punkt där och en punkt där. Så har jag negativ x sub 1 är lika med negativ 1. X sub 2 är lika med 1. B. Lös ekvationen 1 minus x upphöjt till 2 är lika med 0. Algebraisk. Så där vi båda led med x upphöjt till 2. Så får vi 1 är lika med x upphöjt till 2. Där vi ruten ur. Så har vi 1 är positiv negativ 1 är x. Som vi har sagt där så har vi x sub 1 är lika med negativ 1. X sub 2 är lika med 1. C. Lös olikheten. 1 sub 3 här med x upphöjt till 2. Är större än 0. Då grafiskt. Då pratar vi om den här området. Hela den där området. Alltså större än 0. Ovan på x-axeln betyder det. Då har vi y är större än 0. Här vi måste vara x som är större än negativ 1 men mindre än 0.